Oj, oj, oj! Hej alla barn! Nu är det dags för barnkalaset och ni tittar nu på mig, Dan Roger, som ska lära er hur man gör det. Alla barn, det här kommer bli så kul. Vi ska laga hamburgare. Och vem utav er gillar inte det? Och ni ska få en så god drink så era föräldrar kommer bli avundsjuka på er. Pang på er! Haha! Ja, då börjar vi med barnhamburgaren. Smack! Yeah! Då ska vi steka hamburgare. Och när man steker hamburgare så behöver man ganska många ingredienser. Man behöver smör, tomater och gurka. Och hamburgare. Och så behöver man ett stort jävla salladshobbe. Då ska vi plocka fram stekpannan för att steka vår hamburgare. Sådär. Ställer vi den på plattan. Och ni sätter på plattan, det har jag redan förberett. Nämligen. Sen så ska vi lägga i lite smör. Helst smör. Olja gillar vi inte så mycket för det... Nej, inte till hamburgare. Det ska vara smör. Det räcker med en liten klick. Vi ska göra två hamburgare idag. Så är någonting. I med den. Så. Och medan smört smälter så tycker jag nämligen att vi kan hacka upp lite grönsaker och sådär. Det tar vi här. Skärbräde. Jag tycker vi faktiskt börjar med tomaterna. Sådär. Som vanligt, alltid färska råvaror. Fina grejer. Det är alltså spanska tomater. Röja fina. Den kan alla kvitta. Så. Det räcker sådär med en tomat. Jag menar du får ju en del skivor ändå. Mm. Fina tomater. Då har vi dem i ett hörn här. Då kan vi ta gurka. Den här gurkan är jättefin. Den smakar mycket lite faktiskt, smakar den. Men den är väldigt god. Och vill man ha mer smak på gurkan, då kan man salta den. Men bara jättelite. Behöver inte alls ha mycket salt. Annars kan man lika gärna köra saltgurka och det är ju lite för salt av för min smak. Sådär. Fick vi det hela bort här. Så är vi bara... Kolla till så vi inte bränner smöret. För det vill vi ju inte. För då smakar det ju inte gött sen. Men vi är på G. Vi kan ta ur den här smörklicken nu nästan för det är redan. Sådär. Hamburgarna. De har vi faktiskt gjort själva. Nu är ju det här mycket exklusiva hamburgare va? Det är inget färdigköpt. Så om ni så gör hamburgare, gör dem själva. Det blir mycket godare. Ganska stora. Elefantburgare kallas det. Då ska vi hacka upp lite sallad. Isbergssallad som vanligt. Om att barnen inte gillar rucola. Men. Vill ni det så? Gör vi det. Jag måste säga att den här hamburgaren är... Ja, det är min favorit. Mycket god. Så där, vi behöver inte ha så där jättemycket sallad. I och med att det bara är två burgare. Si så där. Sen är det bara att vänta på att de har bränts färdigt på en sida. Och sen tar man en spad och vänder på dem. För man kan inte göra hamburgare på en sida utan den måste grillas från both sides. Krämma i den här spisen nu. Ni ser ju här att kanterna blir väldigt brända. I mitten blir det lite mer rått. Och för att komma ifrån det, då kan du ta stekspaden och så trycker du lite så här. Det är lite annorlunda form på dem. Så där.
Då var hamburgarna klara. Och då ska vi sätta ihop dem. I och med att vi har gjort två hamburgare så tar vi fram två bröd. Det andra får ni mata fåglarna med eller vad som helst. Då tar man först hamburgerbrödet. Och sen delar man det. Så här. Läckert. Så att, låt dem sitta ihop lite bara så att man vet vem som är vems. Tar man nästa. I med burgarna. Lite sallad. Lite sallad. Gurkbeta. Och så tomater. På med locket. Jag kör inte ketchup och sånt nu för det, jag tycker att det som man ju får välja själv. Så där. Sen så måste det vara väldigt fina hamburgare vi har att göra med, va? Så då ska vi sätta i lite fina grejer här. Och det är också ett bra sätt för att veta vem som är vems. Lite flaggor och lite sånt där donigt och fint så. Sen flagga på den. Så där. Helt onödigt att sätta dem där. Men. Då har vi hamburgarna. Nu ska vi köra drinken. Yeah! Då tar vi först kakaopulver. Så blir en läcker chokladdrink där nämligen. Jaha, det kom därifrån. Så där. Här är lite mer så vi får mer choklad. Jag vet att ni gillar mycket choklad, va? Så där. Och sen så vi med mjölk. Eftersom det är barn så ska vi bara ha lite alkohol. Så där. Det borde räcka. Somnar i gött sen. Men ett barnkalas, inget barnkalas utan en fiskedamm. Man har en pöse med snask. Man fyller den här som är godis. Så här. Fina färger, va? Eller hur? Mm. I med den. Sen är det till så att man ska ha ett lakan här framför egentligen. Så att man inte ser så att jag ser som är bakom här då. Tänger man bort den. Och sen har man ett litet fiskespö med en liten klänypa på. Så här. Och så slänger man iväg den över lakanet. Swish! Nu känner jag att det rycker och då har jag förmodligen fått napp. Ja men se där! En godispåse! Ja. Då flyttar vi på godispåsen och så lägger vi upp det här fina vi har gjort. Hamburgarna som vi gjorde tidigare. Och drinken. Och drinken spetsar vi med ett jättefint sugrör. Så det är någonting. Det var allt för Dan Roger. Vi synes och hörs. Ha det bra. Hej. Vi synes och hörs. Ha det bra. Hej. Det var inget lock på.